svensk fotboll tycker jag lägger inte lika mycket tid på att titta på hur motståndarna spelar, utan dansk fotboll går framförallt mittenlagen och inte topplagen, men de övriga lagen spelar mycket efter vad motståndarna gör för misstag, och i svensk fotboll försöker vi spela vårt eget spel, tycker jag, i stort sett.